Katka hiljaa, kiitos. Thank you.
tällä tavalla kolmessa kohtaa. Yhdellä väiteellä tulee molemmista suunnista juna. Thank you.
lanssti. Så är det där. TLC, tåget i Henrikstad. Ja, det har inte kommit in några bussar alls än så länge. Jag tror att det är en på gång nu. Är det någon, jag har varit broöppning kanske, något sånt där. Ja, det kan väl möjligtvis ha varit fel det här man då. Nej, det är inte någon nu i alla fall. Så att det skulle vara varit om de hade synkat åt andra hållet då kanske. Om ni backar två, bara ta ett kliv bakåt så jag kan se här, se han för. Det är lugnt så här. Ja, nu såg jag. Är du med? Då är vi kanske lite för sena. Thank you.